Åh, nu kommer stukorna. Ja, men bredvid mig också. Ja, det. Ah, eldkastare. Kniv, kniv. Rambo, Rambo. Nej. Konrad, Konrad. Åh, såg du? Åh, det gjorde du! Vänta, vänta! Åh, det var typ 4 pers. Ich schmeiß eine Handgranate! Männa! Åh, Robin, berätta! Robin, berätta för mig hur jag ska... Robin, berätta för mig hur jag ska ta... Berätta, Robin, berätta! Robin, berätta då! Robin! Robin, berätta hur vi ska vinna det här då, Robin, för i helvete! Jag pekar ju på mina handen. Ja, men berätta mer! Jag behöver veta mer! Pull out, okej! Jesus, vad det kommer då där! Fan, jag går och kissar då. Man drar snöret, man håller inte... Nej, jag kan inte kissa! Det kommer ett man! Jag har ingen skott! Alltså... Hey, fuck you! Jag tänker inte gå! Jag kan inte stå här! Sista maget! Ja, från dig! Vad gör du här, man? Vad fan? Nej, vad gör du, Robin? Nej, men han bara tvärrusade in. Jag hade inte ens en chans. Oj, let's go! Oh, vad fan, vi får suga sniper igen. Det kommer smälla jättemycket här då, för jag har slagit en demo charge. Inte dit ut, Robin, det kommer bla boom. Fucking enemy. Oj, oj, vad kött. Nej. Ah, han satt sig väl där då.